Hej och välkommen till VVS Forums egna julkalender. Jag heter Anders Pargell, rörmokarlärare. Jag jobbar som gymnasielärare på VVS-programmet. Jag ska öppna paket varje dag. Eh, inte varje dag, fram till jul. Sen så är det färdigöppnat. Idag är det det här stora, gigantiska verktyget. Paket nummer åtta. Eh, bra verktyg eh, kan man tycka... Det är ju en bågfil. Det inte alla vet, det är att tänderna på bågfilsbladet ska peka framåt. De måste vara framåt, de kan inte vara bakåt, annars går det inte att såga. Eh, ordet bågfil finns i det svenska språket sedan 1705 och det är helt onödigt vetande. Men ganska roligt som man kan svängas med på pizzan när man sitter där en fredagkväll och dricker hallonsaft.